Inslaget presenteras av Ålems Sparbank. Jag har först valt Lukas Hägg Johansson för jag tycker att vi har ett väldigt bra försvar och vi kan hålla många nollor, så det kan vara ett fynd. Sedan har jag även valt Isak Jansson för han är väldigt duktig och kan göra många poäng och för ett väldigt billigt pris. Sen har jag då också valt mig själv såklart, för jag var också väldigt billig och jag känner mig i bra form och jag kan göra några poäng absolut. Jag tror att Isak Jansson som jag tog i mitt lag också. Han har inte spelat så mycket innan, men han är ute väldigt bra nu på försäsongen och ett väldigt stort hot för motståndarna tycker jag. Så han tror jag kommer bli väldigt bra i år.